Ikväll i Stockholm Arlanda. Idag är vi vår första tomvigsel. Är det balkongen ända där uppe? Oh. Herregud, jag som är höjdrädd. Ja, jag är lite orolig för att jag ska se barnas stringtrosor sätta fast emellan de här banden. Blir de här för länge, då måste vi plocka av besättningen och ringa ut en ny. Så nu gamlar vi lite. Vi är förbannade för att planet inte lyfter. Åka 105 på en man som har skurit sig. Nu åker vi till Thailand alltså, till Pattaya. Jag har alltid koll på alla pass och alla biljetter och att ungarna packar och vad som ska med och vad som inte ska med. För det är ju en stor risk att det packas för mycket. Sist fick vi köpa en resväska som var stor som en husvagn. På resan till Thailand tar Bert och Annette med sig fyra av sina döttrar och två av barnens kompisar. Jag ska inte med mitt handbagage. Mm. Den har vi inte räknat, va? Samlingshallar för pass och grejer. Samling! Då har vi Hanna, Veronica. Vad står det? Pernilla, håll i den. Danny, Bert, Anki, Sofie, Paris. Pernilla. Daniela, fyret. Anki har lite kontrollbehov. Konstigt i det här sällskapet. Allt stämmer. Jag kommer med. Kom. Hör du med vän, jag ska bara höra med dig. Hur ligger vi till med flygplan inför kvällen och natten och morgonen? Allt är bra ut, tack. Underbart, för det är så himla mycket bokat, speciellt på inriks. Där är fullt allting, såg jag. Tjänar vi pengar. Det hörs, hej då. Ja, nu är vi framme faktiskt vid en dag på året som är väldigt trafikintensiv. Det är mycket bokat. Vi har fullt både inrikes och utrikes på det mesta. Det kräver faktiskt en liten tjuvkopp innan vi sätter fart. Annars går det inte att jobba. Okej, ska vi samla ihop oss lite. Idag har vi ett jättestort jobb. Vi har en vigsel och vi måste vara många vid fyra. Vi måste hjälpas åt. Idag är vi vår första tonvigsel. Så att det här är en helt ny rutin för oss alla. Ingen har ju varit med om det här. Så det blir lite spännande, eller hur? Och sen. Och jag har inte ens varit där. Du får visa mig, Yvette. Ja, vi åker och kollar. Vi åker och kollar. Vi åker och räcker. Bra. Ricardo, ¿qué pasa? Muy bien. Hasta. Är du en sån där som jag brukar ta en sån där liten halvstark espresso? En enkel. Mm. Det är onsdag. Yes. Nej, nu var det slut på det roliga. Nu ska vi skicka lite folk i vårt avlånga land. Vad ska du ha då, grabbar? Två genomtonic, sex här. Tre tonic. Ska du ta första? Nej, tre genomtonic, sex här. Det är många som ska ut och resa. Ja, det är mycket då. Per, Emil och Viktor har precis tagit studenten och ska fira det med en charterresa till Kos. Okej, Kos, grabbar. Kos. Ska jag hoppa det? Vi har precis tagit studenten, så nu... Vi åker på charter för att vi har tagit studenten. Precis. Jag åker med grabbarna liksom. Vi har sagt att om det regnar i två veckor så kommer vi nog ha lika roligt ändå. Så... Fast att hålla igång. Ja. Det är väl det som är grejen. Men charter är ju med det här... Det är bara kul. Det är ett kul ord. På grund av att man vet, alltså det... Man åker bara för ordet. Ja men egentligen, alltså... Man kan ju driva med sig själv ganska hårt om man åker på charter. Ja, det spånar vi på. Ja, vi är riktigt laddade. Så är det bara. Nej, vi kör bara. Vi har kört charter förut, eller jag har gjort det. Så... Måste lära upp dem här. Hur man gör. Jo, ska tänka på charter. Och låta alla andra sköta resten. Man njuter av allting och låta...
arrangörer och bussar och allting sköta allt annat. Det är bara glida med. Snyggt. Monica jobbar som VIP-koordinator. Det är första gången i Arlandas historia som det anordnas en vigsel i flygledartornet och allt måste vara perfekt. Är det där uppe? Ja, det är det balkongen ända där uppe? Herregud, jag som är höjdrädd. Ja, idag när vi var uppe tidigare så såg vi bort till Globen och till Uppsala domkyrka. Gud, måste ju vara, vad är det, 100 meter upp eller? 75 meter ungefär upp. Så, som idag. Du ska ut där. Jag ska upp på balkongen. Jag ska upp. Precis som jag vågar flyga så vågar jag åka upp dit, eller hur? Ja, jag kan flyga egentligen. Jag kan flyga, jag kan åka upp på hissen. Vi kör. Ladan kommer från Somalia. Hon har inte träffat sin mamma eller sina syskon på 3 år. Nu har hennes familj äntligen fått uppehållstillstånd i Sverige. Idag är min bästa dag i mitt liv. Min familj, de kommer och jag ska träffa dem snart. Jag har inte träffat 3 år och det är jättenervöst för mig. De är här nu och jag är jätteglad. Jag försöker hjälpa dem att de bor bra livet här i Sverige och trivs, hoppas. Snart. Fest. En helt vecka fest. Ska vi höra lite om flygtid? Och... Ja. Ja, då kör vi först ut med mack och drinksvagnen. Yes. Vi är där. Sen tar vi en tax-free. Ja. Flygvärdinnan Kenneth ska jobba tillsammans med piloterna Mårten och Louise. Dagens flygning går till Palma på Mallorca. Så. Hej Louise. Tjena Mårten. Är det bra? Ja, men det är bra. Då så, då ska vi se. Ta fram lite väder och färdplaner. Där kommer den. Ska vi se här då, sexan, vad säger den? Just det, så kommer vinden här ner över Frankrike, där kommer precis, den igen. Precis, rakt i sidan, så vi ska inte spela det så bra. Flygmässigt så, nej det är fint väder, ingen turbulens inrapporterad och 27 grader varmt ner på Palma just nu. Så det gillar vi. Hallå! God morgon! Hej! Kul att se dig! Hur går det till? Det är super! Ja, ja, lika bra som vanligt. Det är strålande tider. Ja. Ja. Idag för dig. Snyggaste cockpiten, eller hur? Jag vill bara gå ut och så börja. Strålande? När ni är klara så är vi klara. Ja. Ja, tack. Jag kör. Så då går vi då. Nu måste vi först in i taxfri. Nu är det bordet som gäller. Tillväg. Ja, ah, där har de choklad. Bert och Annettes stora familj passar på att fördriva tiden med shopping. Det måste han också. Nu köper vi en whisky till Irish Coffee. Har vi blivit rekommenderade att den här var jättebra? Jag ska inte ha någonting. Jag bara kollar vad de andra köper. Ja, men jag låter ut mitt arm. Ja, vad ska du vara? Minst en 1000-lapp innan man ens har kommit på planet. Liksom. Där ryker det ju mycket pengar alltså, innan man ens har kommit iväg. Ska du inte köpa något? Jag får bara lätta på plånboken. Just det, bra. Varje gång vi åker utomlands så ska jag ha en räkmacka på ljust bröd med en Irish coffee med lite whisky och mycket grädde. Thailand är ju ett underbart land. Det är billigt. Eftersom vi då är många tjejer, det är roligt att shoppa. Det är Thailand exemplariskt. Jag menar, maten där kostar ju... Vad är det, kostar 30 kronor att äta. Spanien och Grekland är en 100-lapp liksom.
Alltså att leva som ensam man bland alla tjejer här är ju... Nej, men det är inga problem. Alltså jag är ju mitt uppe i det, som man tänker liksom inte i de banorna, va? Det är ingenting man direkt tänker på. Nu var semestern början när man har fått sin kaffe där och räkmacka och vi har allt under kontroll. Det känns jättekul. Det som ska bli mest skönt är att vi kan sola, bada och liksom koppla av. Ja, det ska vara skönt. Det ska bli jätteskönt. Tjejer, kom igen. Nu måste vi säga hej då till Sverige och gå. Lite nu kör vi, tjejer. Thailand. Hej då. Nu fick jag reda på att man har tagit av passagerarna på ett flygplan, för det är trasigt och det är inte populärt. Så jag ska ut och kolla nu lite grann om det är några som har synpunkter på tillvaron, det är alldeles säkert. Det viktigaste av allt är att vi får ordning på kärran, annars kan vi inte åka och då vet vi i nuläget inte vad vi ska göra. Maskinen ska till Kos med massa glada turister. Passagerarna befinner sig nu åter i gaten i väntan på besked om ny avgångstid. Det visar sig att tre av passagerarna är speciellt missnöjda. Vi är förbannade för att planet inte lyfter. Det är så det är. Det syns väl? Ja, inte fan är jag glad. Vi har suttit på planet en timme, minst. En och en halv, tror jag. En halv timme har vi suttit. Och inte har vi fått köpa öl heller. Nej. Det är därför vi är förbannade. Vi somnade ett tag, sen fick vi helt plötsligt gå av. Och nu har vi vaknat och fått startgas igen. Ja, precis. Det gör väl ingenting, eller hur? Nu försvann den. Som sagt. Max. Ja. Nej, det gör faktiskt ingenting. Vi är inte alls bittra. Nej, jag är inte. Lite kanske. Jag är inte bitt. Lite, jag flyr förbannad. Jag blir för jävla tur. Kan vi gå åka till Kos och supa nu? PA försöker reda ut situationen medan teknikerna lagar felet. Har du fått något nytt besked? Yes. Vad säger de då? Vi har fått den nya delen. Mm. Den är på kärran. De håller på att testa. Mm. Så att jag ska informera det. Mm. Och så om en kvart ungefär så ska vi börja ombordsägningen. Men vi har inte fått 100 okej att vi kan åka först när jag är där. Nej, kapten sa att jag skulle säga det. Okej. Okay. Men ska vi säga att vi... Ska vi verkligen säga att vi drar om vi inte vet? Kapten sa att vi skulle göra det. Det är en styrenhet tydligen som har lite problem. Och den reservdelen har funnits på Arlanda. Och nu har de fått den. Det är väl kapten och jag är lite riktigt hundra. För jag tycker att man ska se att den är ditsatt. Vi har fått klartecknat att allting är klart. Kapten däremot tycker och säger att vi ska börja båda om en kvart och sen åka. Men... I Stockholm Arlanda efter pausen. Blir de här för länge, då måste vi plocka av besättningen och ringa ut en ny. Så nu gamlar vi lite. Titta, det regnar där borta. Vi får hoppas att det inte kommer hit. Det blåser hitåt. Håll tummarna nu. Ja. Åka 105 på en man som har skurit sig. Allra högst upp, 15. Våning nej, men kan jo, vi ta våning femton. Nej, femman. Kan vi inte börja åka till fem? Nej, nu tar vi allt på en gång, Monica. Nej, vi har inte tid med det. 9, 10. Nej, vi har inte tid med det. Nu kör vi. Och sen slutar vi på 15. Så du menar att... Ja, kunde det ha kommit dit tidigare. Vad är vi nu? Jag får lock för öronen. Mm, det slår. Mm. Den är snabb, den här resan. Okej. Och så har vi här. Voilà. Det är ju hur fint som helst. Mm. Nej men gud vad fint. Mm. Titta utsikten här, det är ju... Wow! Det här, om jag någon gång skulle gifta mig så skulle jag vilja gifta mig så här. Mm. Och vet du vad det beror på? Det är känslan av att vara nära, ja, att vara nära himlen. Ja, då ska jag gå ut på balkongen. Jag känner inte, jag känner mig inte ett dugg höjdare när jag ser det här. Nej. Inte det minsta. Är den här dörren olåst? Nej, jag känner mig inte höjdrädd. Jag tycker bara det var otroligt...
Vad maffigt att stå här. Och jag som gillar att ha kontroll. Här har jag kontroll över hela Hallanda. Ja. Titta, det regnar där borta. Vi får hoppas att det inte kommer hit. Det blåser hit att... Håll tummarna nu. Ja. Ja. Jag väntar på min bästa vän, Elin. Hon har jobbat på gård nere i Australien, ute i bussen. Och mjölker kor. Ja, jo. Nej, men med tanke på att hon och jag har stött varandra så nära hela vårt liv så har man saknat henne otroligt mycket. För man har inte kunnat prata med henne direkt eller sådär. Så det har varit lite långsamt. Vi väntar på vår syster. Vi ska träffa henne efter 15 år. Det här är min dotter, det här är min systers son, det här är min brors son. Och de har aldrig träffat min syster. Hon bor i Iran, vi bor här i Sverige. Vi har inte möjlighet att träffa där. Vi träffar här. Det är lite spänt och lite nervös är man. Men ja, det ska gå bra. Jag tror inte vi kommer att se så mycket till varandra. Det blir bara pussar och kramar och lite sånt. Nu kan jag öppna en fröjd. Det är kört. Jag har en liten. Jag har en liten. Jag har en. Åh, oh, det känns underbart alltså. Jag var väldigt nervös, men så fort jag såg henne alltså, då kom lite glädjetårar och det går inte att beskriva egentligen en sån känsla. Jag har väldigt svårt att beskriva den själva känslan, hur det kändes. Men jag var väldigt glad alltså. Nu ska vi åka hem och äta en god mat som de har fixat och så ska vi sitta och prata runt och berätta våra gamla minnen. Flygvärdinnan Kenneth jobbar idag på en flight till Palma tillsammans med piloterna Mårten och Louise. Nu ska vi kolla så att det inte är några läckage. Vi kollar att det inte läcker någon olja från motorerna eller någon bränsle från bränsleledningarna. Så ska vi göra så här så att Louise sätter på allting också. Då slår hon på alla bränslepumpar och hydraulikpumpar och liknande. Så om jag hittar någonting som är fel då får jag tillkalla en tekniker så får han ta en titt på det och sen göra en bedömning utifrån det då. Det är det berömda med teknisk fel, ja. Tackar. Hej. En riktigt god eftermiddag allesammans. Hjärtligt välkomna ombord till oss på Norwegian. Som du märker så har vi passerat vår avgångstid och det här beror på att vi har en familj som har checkat in bagage men som tyvärr inte har dykt upp vid gaten. Tur som har, tror jag nu att jag ser en förtvivlad mamma komma springande med ett barn så förhoppningsvis har vi löst det inom en kort framtid. Tack så mycket. Sätt in för. Fan, det är typiskt så här. Tekniskt fel, det blir för jävla surt. Precis, tekniskt fel. Ja, det är tekniskt fel. Det är väl något tekniskt alltså, som vanligt. Det är det som är grejen. Men blir inte förvånad, eller? Nej. Det är typiskt så här. Jag vill kapten, jag är lite riktigt hundra, för jag tycker att man bör hålla igen med det här förrän man är 100. Skulle den här lampan lysa och styrenheten inte funkar som man ska eller någonting, ja då måste vi ta det.
Men nu ska vi till och gå ombord, så det var ju bra. Det här är bumpan. Den lever. Gör den. Ja, nu fick vi gå på igen, så det är jättebra. Vi kommer säkert tillbaka snart, antar jag. Ja, ni står väl här och väntar. Vi kanske kommer tillbaka. Nästa. Ja, tack så jättemycket. Och ditt boardingkort? Ja, mitt boardingkort är hos farsan. Du ger mig mitt boardingkort då. Jag har kommit på honom. Max Karlsson. Ja, ta allt ni behöver. Ge mig allt du har. Ett plan till Kos har haft tekniska problem och alla passagerarna har fått gå av. Felet är åtgärdat och piloterna har gett klart tecken för att boarda på nytt. Äntligen. Ja, det är vackert så att vi tar ombord passagerarna igen och har hittat en styrenhet. Vi har ett litet annat bekymmer. Det är lite gambling där faktiskt, för att besättningen har hela tiden varit ombord, både kabin och cockpit. Och de får inte jobba hur länge som helst. Blir de här för länge, då måste vi plocka av besättningen och ringa ut en ny. Då är vi rökta, så nu gamblar vi lite. Av säkerhetsskäl kan man inte riskera att besättningen blir för trött för att klara sitt jobb. Därför finns tidsbegränsning för hur länge de får jobba. Nu har vi i bästa fall 25-30 minuter på oss och ja, 5-10 så är de här ombord. Har vi tur nu så kanske vi kommer iväg. Bränner vi slotten och blir vi kvar. Hejdå. En slott är den tid varje plan har för att lyfta. Om man missar slottiden betyder det att planet kan bli stående i väntan på en ny slott. Du, nu är vi båda och klara. På NVR 317. Ja. För andra gången. Hörru, lycka till. Vi hörs. Ja. Vi håller de små tummarna. Det är slottiden vi brottas med. Har vi tur så kan han få ett meddelande direkt i cockpit. Förhoppningsvis. Vi ska inte ropa hej igen. Det här gick ju bra det här. Nu får kärran pusha, så att tydligen har han fått en förbättring. Alltså han pushar nu strax efter timmen istället för 31. Vilket gör att krotiden håller och att allting är som det ska. De kommer ner ett par timmar senare ikväll bara. Och de här ska ner till Kost de flesta och hålla igång som det verkar. Som vissa redan har börjat med, så att det är ganska hanterbart om det inte blir värre än så här. Ja, vi är riktigt laddade. Så är det bara. Kost, grabbar. Nu är det duggregn. Och det, ja, det är duggregn. Hoppas. Ja. Du, nu är det så här att inom en timme nu ska jag hämta brudparet. VIP-koordinatorn Monica ska för första gången i Arlandas historia arrangera en vigsel i flygledartornet. Så då klockan 10:05, då bör fotografen komma snart. Jag tror att det är bäst att bara försöka se lite piggar ut än vad jag känner mig just nu. Och sen knäppa kavajen. Såklart. Så. Själv har jag aldrig stått och... Jag har varit med på hundratals vigslar, men jag är inte gift själv. Kommer nog aldrig att bli gift heller. Min sambo vill inte gifta sig. Jag skulle tacka ja absolut om han friade. Då skulle det nog bli en liten kyrka på landet, det ser jag framför mig. På landet på sommaren med gröna, eller med ängar och blommor. Fest! Framförallt fest. Det är nog det bästa. Fest är alltid bra. På Arlanda finns tre brandstationer. Brandstation Öst är den största och de som jobbar där har grundläggande sjukvårdsutbildning. Åka 505. På en man som har skurit sig. Det är det vi har fått information om. Vi får se vad det kan vara för någonting. Ja, det är på. Skyddsvakten Jocke har fått samma larm som brandmännen på bil 150.
Det var en man som har skurit sig på en kniv. Och givetvis börjar man fundera lite, vad är det på sorts kniv och i vilket sammanhang har den använts? Man får vara öppen här för det mesta. I Stockholm Arlanda efter pausen. Den här väskan, den får du inte ha med dig ombord. Den här måste du betala och checka in för så är reglerna. Jag kan inte släppa den. Jag tror det är första gången som jag har ett uppdrag där jag är riktigt orolig över vädret. Den här mannen har följt den här kvinnan som ska resa och har sin kniv i väskan. Fanns en kniv i väskan. Ah, okay. Ja. Känsel normal, rörelse är normalt, puls är okej där. Och han ska inte flyga vidare utan nej, han får vinka av och sen så får han åka till vårdcentral. Banden, det räcker. Ja, jag ska lägga ett bandage på dig. Bandage, får... det räcker. Inga problem. Nej, och inga problem om du rör på lillfingret, det går bra. Nej, inga problem. Ja. Jag visste inte han kommer få så här problem. Jag har lagt mycket på den där. Okej, okay, okej. Ta som en present till min syster. Okej, okej. Bara så du packar ner den i bagaget så du inte tar med den i handbagaget. Nej. Absolut inte. Nej, nej. Passagerare får ta med sig vassa föremål om de ligger nerpackade i bagage som checkas in. Att mannen råkade skära sig på kniven när han öppnade väskan var en ren olyckshändelse. Det var en nyinköpt kökskniv. Eller en matkniv som skulle bli en present. Och den var väl paketerad i den stora bagaget. Så det är det ingen fara så att säga. Han behöver ju syre då. Men det är ingenting vi gör här utan vi tejpar ihop det, tvättar rent och sen så får han åka till en vårdcentral för att syra. Men det var ju tur att allt inte var med honom och det var det. Ja, men vi har vikten att klara för här då. Vi hörs. Jajamensan, ha det gott. Man kan ju önska många gånger att folk tänker till lite längre innan man tar med sig knivar eller andra förbjudna föremål. För så fort sånt här kommer upp så det blir mycket tråkigheter med det. Det här specifika fallet nu, det gick väldigt bra. Mannen omplåstrad och damen hon reser vidare. Ja, vi har en passagerare som vägrar att betala för sitt bagage. Och hon har tydligen då sitt handbagage plus den då där väskan som hon skulle checka in. Och det är för mycket att ha med sig för handbagage. Christian är terminalkoordinator på Arlanda och löser de problem som kan uppstå i gater och vid check-in. Ja, det händer väl då att passagerare vägrar att betala för bagage och sånt där. Och det är rätt tråkigt för det är såna är reglerna och de måste följa den helt enkelt. Och sen är det också med tanke på att hon har så mycket handbagage så riskerar det för säkerheten ombord också om det skulle hända någonting. Hej, goddag. Hej. Den här väskan, den får du inte ha med dig ombord. Det får du helt enkelt inte göra. Den här måste du betala och checka in för. Det kostar 100 kronor för så är reglerna. Jag kan inte släppa den. Har ni någon konto som ska skicka pengar? Nej, det är kontant eller kreditkort som gäller på plats. Jag har inget kort med mig och jag har inga pengar. Okej, vad ska jag göra? Ska ni skicka till mig och mina grejer lämna här eller? Ja, det är i så fall alternativet för så är reglerna. Vi måste följa reglerna. Och det här får du absolut inte ta med som i kabinen. För det är för stort. Nej, och den här... det är mjukt. Nej, men den är fortfarande för stor. Om det är någonting som skulle hända under flygningen. Allt för säkerheten. Och hur ska jag lämna? I så fall får du lämna det här. Ska du kosta ut eller? Nej, i så fall ja. Nej, aldrig. Men så är det bara. Det är slutdiskuterat. Jag väntar på min bästa kompis Anna-Lena från Arjeplog. Vi har inte setts på ett tag. Så att det ska bli jättekul att se henne igen. Vi ska äntligen ta den här utlandsresan som vi har pratat om så himla länge. Så nu är det dags. Nu är det Gran Canaria nästa. Hej! Gick du snabbt flyga? Hej. Ja då. Jättebra. Kul att se dig. Hej!
Välkommen. Jag som är Sakis. Hej. Och var är Filip? Nu vaknar. Åh herregud, tussen. VIP-koordinator Monica möter upp ett brudpar som ska vigas uppe i flygledartornet. Vi har väl aldrig riktigt kommit till skott. Men nu när vår lilla son föddes i maj så kände vi att nej, nu måste vi verkligen ta itu med det. Mm. Och så är det passande då, Arlanda och så en resa efter det också. Mm. Det är en fantastisk utsikt där uppifrån. Mm. Vi var lite oroliga på väg hit för det regnade. Ja. Men det är klart, det ser ja. Fint ut. Jag tror att det blir super. Mm. Jättespännande. Spännande. Då tar du hand om väskorna och vi åker till tornet. Så ses vi. Det är första gången som jag har ett uppdrag där jag är riktigt orolig över vädret. Det tillhör inte vardagen. Jag jobbar med VIP-service och går och funderar över vädret. Om det ska vara bra eller inte. Den här måste du betala och checka in för den här är för stor att ha. Så är reglerna, vi måste följa reglerna. Du måste vara officiell och hjälpa mig på något sätt. Ja, det jag kan höra är att jag kan höra med kapten. Det är han som får ta sista avgörandet. Om han säger nej, då är det nej. Hon vill inte betala för sitt bagage. Hon säger att hon inte har några pengar. Och regler till för att följas. Och nu ska jag gå ner och höra med kapten och få han ta sista avgörandet om han vill ta med sin passagerare eller inte. Goddagens, goddagens. I Stockholm Arlanda efter pausen. De sitter ju väldigt mycket där inne och sitter, men jag skulle aldrig klara av det och bara sitta still. Man skulle få så platt rumpa för det första. Ja, jag är lite orolig för att jag ska se barnas stringtrosor sätta fast emellan de här banden. Ja, kära brudpar, ni vill ingå äktenskap med varandra. Flygvärdinnan Kenneth jobbar på en flight till Palma tillsammans med piloterna Mårten och Louise. Två kaffe och det är högsta prioritet. Måste fixa. Att flyga med Louise och Mårten är alltid roligt. Så. Två smärja kaffe. Varsågod. Gud, vad snyggt det är. Många tror ju att man bara sitter här och inte gör någonting. Att det bara är att trycka på autopiloten så löser sig alltihopa. Men det gäller att man är med, står på tå. Även fast autopiloten flyger planet så måste vi ändå kontrollera att autopiloten är rätt hela tiden. Så även om man kanske upplever situationen som att vi sitter och rullar tummarna så är det inte riktigt så, utan systemet ska övervakas hela tiden och man ska göra beräkningar. Så att det är mer krävande än vad man tror. Ja, de sitter ju väldigt mycket där inne och sitter ner. Jag skulle aldrig klara av det och bara sitta still. Man skulle få sån platt rumpa för det första, men vad gör man om man bara sitter där? Nej, förlåt. De gör massor med saker. Och de samma sak, vad gör de där ute liksom? Nej. Hur går det där bak, är det bra? Ja, det är ett schysst gäng, ja. Faktiskt. Ja, bra. Riktigt bra, det är glad fullt ös. Ja, verkligen. Strålande. Samarbetet ombord mellan oss är väldigt viktigt. Om personalen trivs ihop och man har roligt och skojar med varandra så här, då smittar det av sig jättetydligt på passagerarna. Så det är typ A och O hur vi samarbetar. Det måste funka mellan oss alla. Tur för er, ni sitter här och blir bronsade på solbränna, ja, eller hur? Ja, ljusterapi. Ja, en dag som denna när solen skiner här uppe och liksom allting är som det ska, då är det inga större problem. Nu ska vi alldeles strax börja sjunka ner mot Palma. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.
Hej då. Ha det trevligt. Du får gärna följa med. Ja, då flyger jag hem då. Men vi ska inte gå av då. Goddagens, goddagens. Tjena. Hur är läget? Ja, det är lugnt, kille. Härligt. Hör du, vi har en passagerare uppe än. De ska med upp till Umeå nu. Och hon vägrar betala för bagaget. En passagerare har inte checkat in ett bagage som är för stort för att ta med på planet. Passageraren har inga pengar och kan inte betala för den extra väskan. Så hon riskerar att behöva lämna väskan eller att inte få flyga med. Jag tänkte höra med dig vad du... Skicka med den väskan och skicka ni käran då. Mm. Då kör vi på det. Ja. Ja, alltså regler är till för att följas och allt för säkerheten. Flygsäkerheten är A och O. Och där är en sak gällande flygsäkerheten, att en sån här stor väska kan hon inte ta med ombord. Så, ja. Men nu valde kaptenen som sagt att ta med sin passagerare upp till Umeå. Kaptenen har sagt i alla fall att han tar med dig. Ta med. Och den här åker i lastutrymmet. Och sen så när du hämtar den så kommer det på bandet, ankomstbandet. Mm. Trevlig resa. Ja, man är taggad. Mm, okej. Okay. Så hon ställer den precis vid... utanför så kan jag fixa det. Strålandes. Ja, fin, fint. Adjö. VIP-koordinatorn Monica är i flygledartornet där ett par ska vigas. Tack. Titta här. Ja. Titta. Då får ni gå ut också, för vi vigsen där inte. Vad kära vi på? Vi vill ingå äktenskap med varandra. Äktenskapet bygger på kärlek. Det känns helt fantastiskt. Det regnade för en kvart sedan. Och så kom solen, det blev bara regnmoln. Och man ser det regnar. Och så blev det sol. Titta kameran där. Jag får spela där. Det här är en stor dag. Ja, det känns äntligen. Det var på tiden. Lite så. 7 år. Jag tycker att den här vigseln gick bra. Framförallt när solen kom fram. Då tänkte jag, det här är inte sant. Det är inte sant. Solen kom. Jippi! Annette, Bert och deras 6 ungdomar har precis kommit hem från Thailand. Vi har hoppat, badat med delfiner, hoppat, badat, hoppat. Jag tror vi hade nästan 200 kilo bagage med oss hem. Men sen är ju Berra rolig, han brukar fånga sådär 3 veckor innan någonting händer. Så han börjar ju redan för 3 veckor sedan när flickorna bara hade fyllt en resväska. Hur ska det här gå? Och det är övervikt och vi kommer inte få plats. När jag såg alla de där resväskorna som stod där och tänkte det här går aldrig i vägen. Alltså, det kommer aldrig funka. Och vad sa jag då? Ja, men det var lugnt. Och vad var det? Det var lugnt. Ja. Som vanligt. Ja. Mm. Ja, då ska vi se om vi hittar våra väskor då. Det ser ut som det har blivit lite kaos bland väskorna. Ja, vi får börja leta där. Men hur det ser ut alltså? Jag är lite orolig för att jag ska se barnas stringtrosor sätta fast emellan de här banden och t-shirtar. Det skulle inte förvåna mig, det är sånt som brukar hända oss. Vi ska ha 11 väskor plus handbagage. Det fattas bara 7 väskor. Hur många? Som ska åka iväg till Indonesien i 7 månader. Hon har bara bott i Sverige i 3 år, så hon kommer egentligen därifrån. Och vi ska överraska henne här på flygplatsen, för hon vet inte att vi är här.
Så vi har kommit på med ursäkter att vi inte ska säga hejdå och sånt. Ja, hon är ganska lättlurad. Men ska vi typ ställa oss lite? Ställa oss här mot väggen. Ja, vi går dit. She's there, she's there, she's there. No, no. Oh, she's gonna see us, she's gonna see us. Okej. Okay. Let's go down. I know. Open it. I didn't take the open it. Oh, Turkish pep pads. My favorite candy. Har vi fått den stora blå? Nej, vi har fått den stora gröna. Men inte den blå. Det är väl den där stora trunken som saknas. Ja, den är stora. Den blåa husvagnen. Den är två. Ja. Bästa köpet på resan. En klocka. Jättenöjd. Men nu har den där, då kommer den här väskan en gång till. Det är andra varvet den där kommer, men det är inte vår. Kan den ha ramlat ner då? Nej. Jag tror inte det. Nej, vi har den här, pappa. Har hon tagit den där? Efter ytterligare några svettiga minuter hittar familjen den sista väskan och alla drar en lättnadens suck. Yes, ja, är det något som saknas så är det definitivt inte mitt, för jag har inte köpt något. Så det... Nu ska vi genom tullen. Det här blir en klädsmuggel eller någonting. Ja, precis. Nej, men det är inga problem. Ja, vi får med allting. Nästa resa... Ja, det blir väl för oss om ett år igen då, för hela familjen. Nästa avsnitt av Stockholm Arlanda. Hon är lika positiv som jag, så vi smittar varandra. Och så där. Jag väntar och dricker och väntar. Jag har köpt massa snus. Terminal 4 då, kommer man dit då? Ja, det här jävla stället hittar man ju ingenting på. När jag frågade om han hade biljett eller lägg så stack han ju bara. En obevakad väska, det är taget. Jag vi använder till Gate 4.